det var väl härliga gamla tongångar. Det där kom jag fram när vi var i elitserien och heja vore vi där igen. Jag ska berätta hur Örnarna har kört. Magnus Karlsson har kört in 9+1. Arthur Kshaya har kört in 3+1. André Karpov 7+1. Daniel Henderson 0. Peter Karlsson 10+1. Linus Eklöf 7 och Kristoffer Selvin 0. Masarnas poäng, det ska vi ta när de får sina blomster. Är ni redo att få mera blommor? Ett par stycken som fick redan före match, men de får inte nog. Det tycker vi är härligt. Har vi blomstren framme? Eller ska vi ta kort först? Och så vet ni det, ni kan gå ut i depån till Antonio Lindbäcks box. Där kan ni köpa souvenirer för Antonio Lindbäck. Skitsnygga T-tröjor bland annat. Söndag 13.00, Elit B, Sebban Alén i comeback, bara det. Då så, fotograferna har fått sitt. Och det här med fotografering, det kommer ju upp nya kort på hemsidan hela tiden. Gå gärna in på Masarnas hemsida. Nästa vecka då kan ni lyssna på Masarnas bortamatcher både onsdag och torsdag. Radio Avesta 103,5. Börjar 18.50 börjar vi sända ungefär. Och redan på måndag morgon då börjar vi uppsnack, för då är det Godmorgon Avesta. Måndag, onsdag, fredag 7:30 till 8:30. Är laget klara nu? Jajamensan, fattas bara. Här har kört Maxim Bogdanov, han har kört in 10 poäng. Ludvig Lindgren 4+1. Linus Sundström 8 poäng. Anton Rosén 2 poäng. Antonio Lindbäck maximala 14+1. Fredrik Engman har kört in 6+1. Och Joel Andersson, en enda tappat, 10+1. En stor applåd från publiken till segrande Maslaget. Nu är vi obesegrade i serien hemma. 2 matcher återstår borta för att fullfölja en riktigt härlig svit. Vad säger du om matchen, Rebecka? De bet ifrån sig bättre och bättre under matchen. Så på onsdag nere i Mariesson, då kommer de att bli hårdtuggade, de där flygstjärnorna.